Flygbolaget AirBaltic meddelade tidigare i veckan att flygrutten mellan Vasa och Riga läggs ner. På Vasa flygfält är det här inga goda nyheter. AirBaltic har informerat att de slutar flyga SAS. Å andra sidan så byter rutten från Köpenhamn till Stockholm. Vilket då menar förstås att flygplatsstorlek minskar. Så båda de här förändringarna kommer att ha någon negativ impact på våra passagerare, men sen måste vi säga att charterflygmängden har ökat så att vi är nära förra årets mängd nu redan, så det ser bra ut på den sidan, så inte så dåligt som inte något bra också här. Att Vasaregionen skulle ha mist sin attraktionskraft hos flygbolagen, det tror flygplatschefen inte. Här är stora globala företag som håller nu flygbolagen i Vasa, och det är bra basis för de flygarna som vi har. Och sen flyger människorna här i trakten mycket mer, och det visar de här charterflygarna. Jag har sett någon siffra att det skulle vara 2,6 flyg per invånare här i trakten, och i snitt i Finland är siffran 0,6. Så det menar att passagerarna flyger nog, eller människor, förlåt mig, som bor här i trakten, så flyger mycket, och det tycker jag att det är fint. Beskeden från SAS och AirBaltic kommer mitt i en stor renovering av flygplatsen. Men på flygplatsen ser de ändå med tillförsikt på framtiden. Vi har fick före julen färdigt ankomsthallen som fördubblades arealmässigt, och nu hoppas vi att ungefär här slutet av våren eller början av sommaren skulle vi kunna börja och arbeta med resten av terminalen, och då förnyar vi avgångshallen som blir mycket större, och då bygger vi dit café och det kommer butik, och då förnyar vi också säkerhetskontroll.